tankar och mål för 2018? Jag gick in året och hade då målsättning att jag skulle försöka ta mig tillbaka till GP såklart. Mm. Och där håller jag fortfarande taktpinnen, så det känns skönt. Kvalade också till EM och dock så vann semifinalen, sen challenge och ja, det var en sån där dag, liksom, ingenting funkar överhuvudtaget. Det var liksom, jag åkte inte långsamt men jag åkte inte snabbt, och då var det så att ja, det var ett par andra som åkte snabbare jag gjorde. Som tur så var det att jag fick ett wildcard, så det var gött. Så jag kommer vara med och köra EM i år. Så det är ju faktiskt fruktansvärt kul. Så jag har nått upp de två målen. Eller har inte nått upp till GP-målet än, men jag är på väg. Sen är det ju vår målsättning att med Masarna, vi har ett starkt lag och ett bra lag att ta dem så långt vi kan. Vi har ju strulat lite grann, men fortfarande så kan man vända det. Och jag hoppas inte ni gör det nästa gång. Nej, det får vi. Det är då vi ska vända. Ja, vi vet ju hur du trivs åka på. Ja. Vi ska inte göra bara sånt. Nej, men det ska faktiskt. Det här, ja. Men jag tror på Masarna. Det är, även fast jag var lite upp och ner. Ja, även fast jag var lite upp och ner så. I maj blir man inte svenska mästare heller. Nej, det blir man inte. Nej. Så nej, men jag tycker faktiskt min egen prestation i år har varit för mycket upp och ner. Det har varit mycket strul, men jag tycker ens att vi jobbar som vi ska och vi jobbar rätt. Sen är det att ibland funkar saker och ting inte som man riktigt vill. Men det som inte dödar det här då, så är det ju. Mm. Men det är ju såklart måste jag steppa upp lite grann, speciellt när jag kommer in i GP Challenge, då måste jag verkligen ha allting på plats för att det ska gå vägen. Så. Men nej, jag tycker jag följer en så någorlunda bra, inte riktigt resultatmässigt, men allting annat tycker jag funkar bra. Och sen så är det ju såklart, när året är slut så vill jag vara tillbaka in i GP och ha en medalj i EM och allting sånt, men det är ju, man får se vad som händer. Mm. Att du inte fick ett wildcard till i år, var det en stor besvikelse? Var du förvånad eller var det när säsongen var slut? Nej, men det kanske var rätt. Nej, jag tycker faktiskt såklart så vill jag vara med i VM, så är det. Mm. Men samtidigt så var det ganska skönt. Ja. Det var skönt ändå, för då blir det att nej, och tåla på rätt sätt. Ja, nu får jag faktiskt ta ett steg tillbaka, jobba rätt och bygga upp allting igen och liksom finslipa lite grann. Så. Och sen är det ju, jag är lite så här att om du faktiskt inte håller dig kvar i GP själv, då tycker jag faktiskt att då ska man bytas ut. Ja, just. Ja. Det är lite för många som får hänga kvar där bara på gamla meriter. Ja, och jag förstår väl dem lite grann, men samtidigt så jag är så där att jag vill vinna på min egen maskin. Ja. Jag vill mina resultat och mina prestationer ska komma från vad jag gör, inte från att någon annan gör någonting åt mig. Ja. En stor skillnad på EM och GP, så då är det häftigt att vara med i EM också, tycker du, eller är det? Jag tycker det, båda två är riktigt roliga på olika sätt. Ja. GP är ju två dagars grej. Ja. EM är en dagars grej. Det är ju träning och tävling samma dag. Mm-hmm. Men det är ju liksom det är ju ett EM, det är ju båda två är ju stora, så är det. Mm. Sen såklart så kan man ju säkert förfina saker i EM så att det skulle bli lite mer populärt och bättre. Samtidigt kan du ju också göra det i VM. Så det är ju liksom, båda två har ju sina nackdelar. Men jag tycker faktiskt båda två är en bra sak. Om man får fråga, vad EM, vad är det du skulle vilja ha bättre för att få upp intresse, tror du? Eller? Nej, men alltså det är ju, man måste ju, GP har ju lyft fram sig under många, många år. Mm. Det är ju liksom, de har ju byggt dem, alltså när du tänker på GP så bara där blir det ju liksom intressant. Ja, just det. EM har ju liksom gått fram och tillbaka. Det har funnits och sen har liksom försvunnit och kommit tillbaka. Och där, många vet ju inte ens om vad EM är egentligen. Ja, och där är ju någonting som handlar om, det handlar ju om tid. Det handlar om att du ska ju bygga upp under ett par år och att intresset ska komma tillbaka. Så att det blir liksom att det ska vara intressant att åka den. Ja. Mm. Just det, och intressant för publiken att titta på den också. Att, och det är som sagt, GP-serien byggdes ju inte upp heller över en natt, utan det tog sina. Ja, precis. Ja. Så det handlar om att faktiskt låt det få ta lite tid och att de ska jobba på rätt sätt, så kommer EM att få en högre status också. Ja, jag tror vi är inte på Grudziądz, åker du i polska ligan. Rätt så tufft.
Det är väldigt tufft och vi har haft det tufft. Fruktansvärt tufft och att vi har inte fått det funka alls i laget. Tyvärr är det ju lite så att kommer laget i gungning och går dåligt så är det lätt att gå dåligt för alla. Så är det alltså. Man drar sig. Alla drar sig två steg tillbaka. Så, men vi har haft möte där nu och pratat ihop oss och nu känns det som att... Har de möte på dem? Ja. Det är tufft. Man satt i möte. Det var ju det här med... Det var ju möte på möte på möte med klubbledningen. Helt sjukt alltså. Och det här med Pauls riksdag som vi pratar om och skojar om. Det är ju Pauls riksdag. Det är helt sjukt. Du ska möta, ta med fan om någon ska gå och skita. Du ska möta om varför han går och skiter två gånger då. Det bara säger inte mycket då. Då sitter man och så nickar man och säger man ja. Nej men jag tror verkligen att det är också en sån sak som vi kan vända liksom en... Där är det ju steget tuffare. Masan är det ju liksom fortfarande liksom, det har inte gått lika långt negativt som du gjort i Grodjons. Mm. Ja. Det är så det ska uttalas, Grodjons. Är det större krav kanske i Polen också? Ja, där är det ju. Definitivt. Det är ju kraven där. Det är ju, där är du åker ut och tar 3-1 då. Eller då är det då är det dåligt. men samtidigt så är det ju... De ger mig betalt för att jag ska prestera på den nivå de tror sig jag ska göra. Och gör inte jag det, då är det ju, då har de ju rätt att bli irriterade. Det är ju som att skulle du köpa in Zlatan så då hoppas du på att han ska göra ett par mål. Och går han ut och sen bara gör han ingenting så klart kommer du vara irriterad. Du har ju betalat massor med pengar. Samma sak här. Så det är ju liksom... Det är därför det finns liksom olika grupperingar på förarna. Liksom att det är ju de förarna som är toppen och de har ju lite bättre betalt. Men det åt andra ska vi ju då också leverera på. Så att, men du sa att du sitter på möte där. Är det bara polska snackas då eller? Ja, sen har jag en översättare fast han översätter inte de mest negativa sakerna. Det är liksom, han bara, Anton, you don't need to know this. Håller på att gå upp tomt. Så det är liksom, men det är det. Det är ju som sagt, det är ju annorlunda liksom. När man kommer på möten där, då sitter man in i ett vitt rum och sitter man på trästolar ungefär och sen så går de igenom vad de tycker och tänker. Det är lite annorlunda än vad det är i Sverige. Men det är de ligorna du åker. Du har åkt i några andra ligor också eller? Ja, jag har åkt alla. Jag har åkt många ligor. Ja. Men i år så är det då Masarna, Grudjons och sen så kommer jag åka partävlingar i Tyskland, fast det är inte riktigt bestämt hur det ska se ut. Men det kommer att bli partävlingar där. Så det blir tre länder, fast vi vet i dagsläget inte 100% vart i Tyskland. Din kalender är full kan man säga. Den är så att det räcker. Ja, jag såg att du var åkt till landskamp där nu också. Ja. Du har nyss kommit hem ifrån den eller? Ja, kom hem här i fredags. Så då är det ju leder fram till på måndag, ska flyga till England. Ja, just det. Så då vill man gärna passa på med att få vara hemma lite grann och så kommer vi ju störa här. Ja, och få busa lite med barnen. Ja, det är just det. Det är hela nästa vecka går ju till det så kallade par-VM. Ja, precis. Ja. Ska vi ta lite om att berätta om de stora skillnaderna att åka de alla olika ligorna? Det är ju... Sverige och Polen är ju kontrast, det har jag förstått. Alltså det är ju skillnad så är det nu. Eller Polen och Sverige du kör nu väl? Ja, det är Polen och Sverige som kommer bli Tyskland. Faktiskt det var lite småroligt. Jag och Peter och Linus satt och pratade om det här nu när vi flög hem i helgen, eller i fredag. Ja. Och faktiskt det är ju, vi bara pratade om själva skillnaden där mellan. Och just... motståndsmässigt så är ju elitserien och Polen, de är ju ganska lika. Så är det. Det är ungefär alltså, samma motstånd. Ja, precis. Men just det här med kraven du har på de olika ställena är ju olika. Det är ju, Polen är ju så mycket, mycket högre krav. Mm. Det är liksom, men de har sina träningar och det är det andra liksom. Sverige är det inte mer pengar inblandat. Ja. Så där är de stora skillnaderna. Men sen har du ju, om man ska sen kolla på andra ligor, så har du sen Tyskland. Det är ju liksom, det blir ju som en mer fest.
Det är ju mer, alltså där åker dit, det är hur kul som helst. Man kommer dit och det är liksom, när man säger 3 dagars övningar ungefär, det är så här, knatte och cross en dag och sen är det speedway på lördagen och, eller, och så är det så här, långbana på söndag. Och så är det liksom, har man en stor fest. Det är hur kul som helst och trevligt, man kommer dit och man skrattar och liksom. Det blir mycket folk helt enkelt. Sen är det ju liksom. Eller för stel till Sverige för att få folket. Ja, jag tycker det, för det är ju, alltså kolla som Polen, de har ju hur mycket folk som är på varje match. Ja, Tyskland, de ligger också liksom på bra mycket människor varje match. Så någonstans så måste man se liksom, ja, men hur ska man få mer människor till Sverige? Och jag tror mycket är liksom att det kanske är lite stelt. Det är kanske, se, man kanske ska kolla lite på skillnaden, hur, varför kommer så mycket folk till fotboll? Mm. Och inte till speedway. Och speedway är så, alltså, hur lätt är det inte att klara av och kolla på speedway? Ah, ja, det är ett hit på en minut, sen är det paus. Ett hit, en minut. Mm. Alltså det är så, så det är lätt att förstå. Precis. Det. Ja, så absolut. Det handlar ju om liksom, ja, men då kommer du till att du måste göra någonting. Du måste göra någonting så att intresse kommer, att det kommer nya människor, att det blir, att det inte blir något dödtid. För speedway, nackdelen med speedway är ju de här sladdpauserna. Ah. Där har du ju nackdelen med speedway. Det ska att, hända något mer eller? Ja, precis. Det är ju, det är inte så himla kul att komma dit och så ska man se en traktor åka runt i 7 minuter. Nej. Och det är liksom det helt tyst på läkt, eller på stadion. Det blir ju inte så himla roligt. Så det är ju, det är någonting man skulle behöva kolla på. Men det är som sagt, det är ju alltid en pengafråga. Och men en fotbollsmatch 90 minuter, det händer ingenting. Nej, och det kommer 20 000 då. Är det, ja, men då är det ju liksom, fortfarande så är det lite mer fart och flänga upp på läktaren. Ja, matchen pågår ju. Ja, precis. Ja. Här blir det ju liksom, det blir ju, du har de här, explosivt en minut och så. Sen blir det ju dött. Det är ju, då kommer traktorn och händer ju ingenting. Det är ju där man ska försöka hitta på någonting. Jag kanske har något, något godisregn eller något clown eller någonting. Alltså att det blir att det händer någonting. Lite hola hola flickor som vifter på röven. Ja, jag tror inte det löser det. Står det ut på mittan. Ja, men så händer något alltså. Ja. Men det ser man ju ofta. Men du har varit kört i England också, va? I vilka klubbar representerar du? Pool för många, många år. Ja. Fortfarande pool är ju i mitt hjärta. Ja. Sen så tyvärr så har jag ju mycket svårt att tacka ja för att köra i England nu när man har familj och sånt. Man vill gärna vara hemma. Mm. Sen körde jag för Ipswich 1 år. Fick hoppa in där av skada för en annan. Mm. Är det logistiken som är det stora problemet med England? Nej, men det blir ju så mycket mer. Det blir ju liksom, de kör ju måndagar, onsdagar, torsdagar i England, tisdagar Sverige och så Polen, söndagar, möjligtvis en träning på en lördag eller söndag. Var du tur om du träffar barnen den veckan? Ja, precis. Ja. Så det är liksom, jag väljer istället att få ett par dagar med barnen och sen få lägga lite fokus på att köra speedway. Och däremellan när jag väl sen är hemma, ja, men då har jag tid att gå på gymmet och har lite rehab, kunna rehabträna lite grann och sånt. Så jag tycker det är liksom viktigare. Det är som till exempel nu den här veckan, så bara för att jag är hemma liksom nu ett par dagar mellan ett par tävlingar, det är inte som att man sitter och liksom inte gör någonting. Nu har vi lagt in att imorgon och på söndag. Det ser så. Nej, vad är det för dag idag? Idag är lördag. Det är idag är lördag. Ja, då blir det imorgon och söndag, då är det träning. Ja, men då har jag gym till exempel. Sen så är det ju liksom... Följer du till punkt då? Va? Följer du till punkt? Ja, jag försöker. Alltså det är, för mig är det viktigt liksom att kunna faktiskt... Att gå till gymmet är liksom inte bara... Det är inte bara för att träna. Ibland är det liksom bara... Ibland kan det bara vara skönt att bara... Totalt antingen köra slut på sig, att få tänka på någonting annat. Mm. Och ibland kan det bara vara skönt att bara sitta liksom och... Bara köra lite med ett par gummirep. Och bara liksom bara... Ja. Det handlar ju om att få bort tankar från allting annat. Så speciellt har det gått dåligt en tävling, då är det ju riktigt skönt att gå ner på gym och bara pumpa ur sig själv. Mm-hmm. Men om vi säger, jag förstår att du inte vill köra i England för att det är så mycket. Men när du väl, man väl är i England och kör en ligamatch då, är det inte mycket folk på det? Hur upplever du det? Är det publik inte speciellt mycket eller? Nej, alltså saker var när jag körde var det helt okej. Okay. Ja. Nu är det ju sämre. Ja. Så nu vet jag inte, men det är ju liksom... Men vi säger, är det någon som äger de här lagen också? Är det, kan de komma och skälla på dig för att du inte tar de poängen? Ja, såklart. Det kan de göra överallt. Kan de göra även i Tyskland. Jag får ju betalt för att åka till Tyskland. Ja. Men allt handlar, alltså det är ju, det är en liten annan mentalitet. Det blir ju liksom... Ta Tyskland, England, Danmark, lite grann Sverige. De är lite mer lugnare. Det är liksom inte så himla... Det är, man pekar inte med hela handen. Polen, där blir det liksom...
Det är bara det. Ja, men då, utan då så är det ju 3 gånger så mycket betalt där också. Ja, just det. Tjup, det är uppstyrt. Ja. Ja, det... ja, nej, så det, ja. Det, men det, med Ryssland har du inte varit borta och åkt några ligor? Jo då. Ja, det var det också. Ja, det var absolut, jag tror jag skulle komma därifrån en leksäck. Jag har aldrig varit så rädd någonsin. Inte för Speedway utan det, för... Alltså det är Speedway, det var ju hur kul som helst. Ja. Det var alltså hur kul som... Nej, alltså jag var egentligen var inte rädd så, men det var liksom... Nej, men det var allt, det var liksom... Du kommer på flygplatsen liksom i Sverige. Då kommer det här securet, alltså, liksom, du vet med den lilla batongen som hänger där. Den ser ut som en liten ficklampa. Ja. Typ på en så här 10 dess ungefär. Mm. I Polen, då har du steppet värre, då kommer de med pistol. Ja. Där kommer de liksom med AK-4. Ja. Det är liksom bara, okej. Okay. Och då har de tagit du spärre du också. Det är, liksom, det är lite annorlunda. Där, man säger inte, man går inte, man säger inga dumma saker där i alla fall. Så, men, nej, men det är väldigt, alltså jag ska säga jag tycker om Ryssland. Det är ett roligt land. Jag älskar ju Polen också. Mm. Och det är ju mer för att där ser du en vakt eller en polis. Då vet du liksom att... Ta det lugnt här, ja. Du, behöver du hjälp så kommer de hjälpa dig, men gör något dumt och... Då blir han fängsel på. Ja, precis. Mm. Så... Men det är annorlunda i Ryssland, så är det. Det är mer... Nu står det i vägen, väl? Det är liksom mer det här att... Det är... Ja, men det är som militärt. Det är liksom... Mm. Alla har alla män ser ut som militärer. Ja, just det. Men det var mycket folk på matcherna där, va? Ja, det var det. Första matchen jag åkte var sin komma dit, vet du. Och sen gick jag ut och är som en tunnel ut i banan. Så jag det var folk hade kommit dit. Så jag gick ut där liksom. Och första gången jag är i Ryssland, aldrig var där och liksom, ja. Kom ut på banan, började sparka lite grann, så jag kolla. Och så alla bara tokbusvissla. Jag bara, oh shit, pomfret, vad jag har gjort för någon. Jag har inte gjort någon, jag har precis bara kommit hit. Jag bara, okej, jag lägger tillbaka Sanne liksom. Jag bara, okej, sorry. Då kommer jag in i depån, träffar på Emil Seifertén. Jag tror inte de tycker om mig här liksom. Emil bara, det var min hemmaklubben som jag kör. Varför tror du det för? Man kommer upp på banan och alla bara busvisslar till mig. Nej, det är så de applåderar. Ja, det var tvärtom. Ja, det var verkligen ingen som sagt det till mig.